Märta Stenevi. Herr talman, i skolan så har vi alla läst Anne Franks dagbok. Flickan som illegalt och utan giltiga papper befann sig på en vind i Holland i 2 år. Vi läser om hennes känslor inför puberteten, irritationen över föräldrarna och om tonårsförälskelsen. Den här dagboken fick ett abrupt slut när hon angavs av personer som bara följde lagen. Generationer av svenskar har läst och frågat sig varför inte de här människorna visade lite civilkurage och hjälpte barnet istället. Hur de kunde hänvisa till en lagstiftning och låta henne dö. Herr talman, att vara ett barn på flykt är inte kriminellt. Och att hjälpa ett barn borde inte vara det. Ändå är det precis det som regeringen nu utreder. Man vill kunna straffa lärare som lär barn att läsa. Straffa läkaren som vill rädda barnet i magen eller lindra ångesten hos den våldtagna kvinnan. Straffa den som vägrar rasprofilering i välfärden, vilket kommer att bli konsekvenser av lagstiftning. Herr talman, angiverilagar hör hemma i diktaturer, inte i demokratier. Skrota angiveriutredningen omedelbart. Ministern? Nej, herr talman. Vi utreder hur Sverige ska ha en lagstiftning där staten talar med en gemensam och genomtänkt röst så att det inte går att stanna kvar i landet om man har utvisningsbeslut. Det är vad det här handlar om. Exakt hur ska det gå till? Det ska utredningen titta på. Vi startar inte med några bestämda uppfattningar. Ibland måste man utreda svåra saker i grunden. Det finns många olika länder som har olika regelverk för detta, som har prövat sig fram. Jag tycker att det finns en farlig romantisering av skuggsamhället. Inte minst i det parti som Märta Stenevi företräder. Vi pratar om tiotusentals personer som har fått avslag där föräldrarna vägrar lämna landet. Som lever under förfärliga omständigheter. Som ifrågasätter den samlade svenska asylpolitiken. Har det någon betydelse om man får ett ja eller får ett nej? Människor som blir utnyttjade, människor som själva ofta tvingas begå brott, människor som lever i en social situation som vi inte ska ha i vårt land. Det utreder vi just nu.